All right, då tänker vi börja videon så här att vi befinner oss i Göteborg just nu. Vi ska möta upp Simon Kaffi. Om du känner till honom från TikTok, då gör du det. Han är en liten burgarlegend, vi ändå säger det. Han gör väldigt, väldigt sjuka burgare. Och jag tror jag faktiskt aldrig har blivit requestat så mycket om att göra en collab med någon här på YouTube som med honom. Så det är väldigt kul. Så vi är på väg nu och ska möta upp honom här. Och vi ska köra en liten hamburgerduell idag. Vem gör den bästa eller den goda hamburgaren? Det ska bli väldigt intressant att först träffa honom och sen kolla vad vi gör för hamburgare. Så... let's go. Ikosten, fabrikat, det här gillar vi. Det ska vara riktigt kladdigt och krivigt. Det är den bästa. Räcker det med en i frågan? Är du säker? Nej, fan, vi ska göra ja, men då, jag tar också den här då. Vi ska göra mycket burgare då. Är det något speciellt med det här baconet? Varför? Det är jävligt gött. Det är jävligt gött, okej. Okay. Så vi ska då mala eget kött då. Jag trodde du köpte så här. Har... Jo, flera gånger. Men jag trodde du köpte så här färdig högrev i en kartong. Nej, liksom. Fan, vad äckligt. Vad fan, aha. Men då har jag trott fel om det då. Du ska inte ha majonnäs. Jag ska inte ha majonnäs. För du är riktigt vågad nu. Ja, jag vet. Alltså, är du helt säker på det? Ja, du vet, jag satt och velade. Jag satt och velade i bilen, men det kommer vara en annan typ av sås. Du kommer nog förstå. Men det jag ska göra idag... jag kommer berätta lite mer sen. Nej, jag vet. Men det är en liten signaturburger. Men, är du helt säker på detta nu? Jag är helt säker, men du tar väl den då? Jag kommer ta den och göra en sås. Du kan ju ta den där ifall du räknar. Nej, men jag är helt säker. Jag ska inte ha den där. Ketchup, senap ska du ha det? Det har jag hemma. Sån gul amerikansk senap. Nej, det ska jag inte ha. Okej. Okay. Nej. Ingen sås. Jag ska gå på jakt efter lite avokado. Tjena. Nice att jag hänger bland grönsakshyllorna. Alltså de här är ju ett safe card att köra. Den här var bra, men de andra två var inte bra. Kan man äta gröna avokados? Ja, bra. Där får funka. Jag blir nervös. Nu kan jag iväg där. Jag har lämnat lite hemliga ingredienser, men det ska vi också göra. Följ med. Vi har två avokados, en matsked honung, 3 dl turkisk yoghurt, en citronböv också. Nice. Kör bara en sån här racket. Får man hoppas att den funkar. Fyllig och krämig honung. Blommor. Varför står det för? Det är så blommor här. Ja, men jag vet. Ta bara något. Men här står det ju... Och här är det apelsin. Men all honung är ju från blommor. Ja, men varför är det från... Eller vad? Sitter du då från getingbon? Men då tar vi tar en blomma då. Vi tar lite honungblomma. Vad tycker du om min korg? Det är olika faktiskt. Ja. Fan, det kan bli lite spännande. Ja, men det är bra. Nu ser vi vad kan jag på hamburgare. För 262 kronor. Fast då har vi inget bröd nu. Det köpte vi inte. För grejen är, här har de inget bra bröd. De har bra bröd på Hemköp. Vi vill ha Garants brioche. Fan vilken reklam det har blivit för dem nu. Men det är de bästa bröden. Och nu är jag bara ärlig. Dock har Coop väldigt bra bröd också. Briochebröd. Men vi är inte på Coop heller. Vi är på Ica. Ica är ingen bra bröd. Snälla, fixa in lite bättre bröd. Typ brioche lite fram på. Kan vara nice. Fan, ska jag köra sesam eller ska jag köra vanligt? Men ta en vanlig då också. Jag vill nästan säga att jag håller i guld här nu, men det är... Jävla fina den här. Bästa brödet. Snackar du skit om sesam eller? Sämsta brödet. Sämsta. Ost igen. Mer ost. Nu har vi 3 butiker. Ja, vi har varit i 3 butiker för att göra en hamburgare. Gör du alltid så här? Varje gång. Alltså det är helt sjukt. Vad är det för ost då? Det är mozzarella. Med, alltså det är sån plastmozzarella. Nu är vi här och det är dags för att göra en liten burgarduell. Eller vad är tanken? Ja, men det är... Ja, det stämmer riktigt bra. Simon, tjena. Jag tänkte att jag ska säga välkommen, men vi är hemma hos dig. Så jag får säga tack för att jag fick komma hit. Tack för att du ville komma. Ja, men kul. Alltså det här kan nog vara den mest efterfrågade collaben jag har fått på väldigt länge. Och det är liksom, vi båda gillar hamburgare. Mm. Jag tror att så här, 10 kommentarer om dagen om, med folk som bara kommenterar. Jag har en video med Sampe. Hamburgare med Sampe. Så... Vi kör idag, okej, men jag tänker lite snabbt så här. Vem är du? För jag kan tänka så här. Många vet om vem det är, jag har koll. Det sitter säkert någon där, bara, vem är han? Varför är han en hamburgare-expert? Eller är du ens det? Nej. Jag har bara en kille som gör hamburgare i mitt lilla kök. Ja. Jävligt trånga kök som man ser här. Ja, men det men vi får nog plats. TikTok, jag har en liten TikTok-kanal där jag gör väldigt mycket hamburgare. Jag gjorde mycket hamburgare i våras. Jag gjorde en hamburgare om dagen i 30 dagar. Och det var så jag blev igenkänd för det vad jag gör idag. Där gjorde du en video om dagen? En om dagen i 30 dagar. Åh jäklar! En burgare om dagen. Det hade du ju klarat av. Alltså att käka? Ja. Men inte att göra en video om dagen kanske? Men det hade du också gjort. Ja, det är så. Åh jäklar! Men gjorde du alltid olika typer av hamburgare varje dag också? Det var 30 olika burgare. Pizzaburgare, kebabburgaren. Fan vad det med? Kebabburgare. Extra cheeseburgaren. Allting. Allt. Det finns all sorts... Började där på den kanalen. Men det är det jag tycker är så jävla kul med hamburgare. För folk frågar mig alltid varför fastnar du för hamburgare. Det är så här, man kan alltid kombinera dem på olika sätt. Mm. Alltså kebabburgare, det visste jag dock inte. Ja. Men det är så här, du pizza kan också göra det, men det är inte lika roligt då. Så idag ska vi göra en varsin hamburgare. Vi var handla innan och du ska bli göra typ din bästa hamburgare. Jag ska bara göra en tidig burgare som vi la ut på Instagram för länge sedan. Ja, det är så.
Den är helt sjuk. Så den här finns liksom att kolla på, okej, all right. Och jag kommer göra typ en signaturburgare som jag liksom känner att den här hamburgaren hade jag på en hamburgerrestaurang i Stockholm, BAP, som man kunde liksom dra ut och käka för ett tag sedan. Jävlar, så, ja. Jag var lite nervös, vad fan ska du göra nu när jag såg dig köpa alla de här grejerna? Ja, nej, så den hamburgaren fanns där i en månad, eller typ 2 månader jag körde. Och den blev väldigt uppskattad av folk. Är det din burgare? Ja. Så det var en sampeburgare? Det var en sampeburgare på BAP. Och folk diggade den som fan, jag gjorde också det. Dock har jag bytt ut en grej nu. Fuck, jag kom på en grej nu, jag glömde en grej. Fast. Vad glömde du? Jag kommer nog behöva ta lite majo ändå. Här köpte ingen majo förut, jag sa, är du helt säker på detta? Är du helt säker på detta beslutet? Nej, men jag tänkte bara, shit, jag kommer nog inte behöva ha majo, men nu kommer jag på. Men jag behöver bara en liten klick. Jag tog en burk för att jag tänkte, du kommer behöva majo i slutändan. Ja, men du kommer också, eller hur? Ja. Ja, men då lånar jag en liten klick där. Okej, men vi ska göra en varsin hamburgare. Och sen tänker vi att herren bakom kameran här kommer få ta ett smakprov från båda hamburgarna. Och lägga en liten 1-10, eller vilken han tycker smakar bäst. Och sen får även tittarna som kollar på videon kommentera vilken ni tycker låter godast eller ser godast ut. Det kan ju vara kul att veta det också. Så ni får också rösta. Det är det viktigaste resultatet, känner jag. Men jag tycker ni borde lämna like på den här videon. Tumma upp fan och prenumerera om ni inte redan har gjort det. Så kör vi igång med det här glaset. Let's go. Kör. Det här tycker jag är nice. Vi ska mala. Men som jag sa innan, jag trodde du köpte så här färdigt och bara, men vi gör en snabb burgare på TikTok idag, men du köper man på riktigt alltså. Vi säger, ni som tittar, mal ditt eget kött om du kan. Det blir så jävla mycket godare, för du kommer få uppleva det då. Ja. Nej, men jag har också gjort det. Men har du testat att köra liksom entrecote och så här lite fett och sådär? Och bland, ja, det är egentligen det allra bästa. Det är det bästa om du kör lite blandningar, typ högre i entrecote, kanske någon oxbit. Ja, men idag kör vi på högre. Den är inte tokig heller. Nej, vi köpte jävligt fin högre. Vad har vi då köpt? Vi köpte ju högreven, såklart. Då har vi den, 672 gram. Vi har briochebröd, jag tog ju sesamfranen här nu. De här är ganska nya, när kom de här ut? Det var väl några månader sedan? Ja, jag tror ett halvår sedan. Ja, det är ett halvår sedan. Det var en jävla hype när de här kom ut. Jag är med i en sån här Facebookgrupp, är du med den? Nej, hamburgergruppen. Den måste vi ringa på. Ja, det är så. Ja, absolut. Den är riktigt nice. Då var det någon upp på den här. Det var världens hysteri liksom. De har släppt mig frön på. Men det är så jävla snyggt med frön. Ja, det är snyggt. Sen köpte jag lite avokados. Jag hoppas att de här är mogna. Jag kände och krämde lite. De ska nog funka. Sen har jag en turkisk yoghurt här. Vad tänker du nu? Ja, jag vet inte fan vad du ska ta på nu. Vi har en citron. Vi har lite honung. Vi körde i blommorna då, som ni såg innan. Och så har vi den klassiska bästa osten, Ica-ost. Den här är så jävla nice. Plastosten. Den här är grym. Alltså, fan vad illa. Fast det finns ostar som är lite bättre än det. Ja, jag har hört att det. Jag har inte provat dem, men... Nej. Jag drog ju till sån här Martin Servera heter. Jag tror det bara finns i Stockholm. Då är det så här... De fanns i Göteborg. Ja, de är det. Ja, då är det så här, du vet, företag kan köpa en sån där. Och då var det en ost. Och de var liksom... Desto orange de är, desto bättre är de. Känner jag lite. Ser ju snyggt ut liksom. Och den var så jävla orange. Och den var så... Alltså, den var så jävla grym alltså. Sen köpte jag det här baconet. Jag ville egentligen ha gudrunt, men de hade inte det. Men du sa att det här var nice. Eller? Jag köper den. Du köper den, och då borde den vara bra. Fan, vi kör helt olika grejer här. Det gör vi faktiskt. Jag har också kört högre. Bacon, kör samma som Sampe. Brödet, kör vanlig brioche. Så det där, det kommer ju skilja sig nu mellan våra burgare. Alltså, egentligen enda skillnaden är att jag har frön på min och du har inte frön. Ja. Lök, kommer vi göra något. Karamelliserad lök, krispsallad, majonnäs, den som vi får dela på nu. Ja, Hellmans majonnäs. Har du testat någon annan majonnäs någon gång? Ja, men jag tycker fan är bra. Den här är bäst, jag tycker också den här är bra. Johnny har ju också en vit. Ja. Den är också trevlig. Osten, kör vi ju samma såklart. Ica hamburgost. Och så har vi smör, men det är ju bara för... För löken va? För löken. Ja. Och så chili. Det såg jag inte. Srirachan, okej. Den är ju lite spicy, jag vet inte om jag kommer förlora på detta nu. Om man inte gillar spicy så blir det ju svårt. Men alltså det finns ju en nivå, det är så här. Det är lite spicy i några sekunder och sen går det över. Mm. Det är där någonstans man vill hamna. Mm. Det är inte så att du behöver dricka vatten direkt efter. Nej, men man ligger tunt lag med majo liksom, så det blir inte överdrivet. Och så lägger man lite på osten sen. Okej, men intressant. Jävlar alltså, helt olika grejer. Men vad fan, vi börjar med att mala lite kött då. Jag glömde ju det här. Fan, vilken jävla burk du har. Picklad rödlök är det i alla fall, för er som inte ser det. Jävlar. Det här gör faktiskt, alltså den här får man vara lite försiktig med. Fan vad det. För att de här, tar man för mycket av det här. Fan vad det är.
Alltså det är ju jävla gött. Ja, det är gott, men alltså det kan ta över för mycket. Ja, det är så jävla sött. Så man får ta lite lugnt med det här. Jag gjorde en hamburgare en gång, så tog jag bara, fan vad det är, jag älskar det. Det tog så jävla mycket. Käka, alltså det var för mycket. Så där tar man lugnt med den. Men den här kommer jag använda också på min burgare. Väldigt viktig grej, tror jag, som lilla touchen är extra. Fan, det är skitsnyggt. Fan, jag kanske jag är lite orolig här nu. Är den japansk? Mm. De där är grymma. Jävlar, de här är bra. Så jävla snygga också. Ja. Det här är en jävligt fin bit högrev. Jävlar, okay. Vad nice. Det är det. Kolla, kolla fettet. Ja, nej, nej. Vet, folk fattar inte det, eller vissa förstår inte det, att fettet är det man vill ha. Mm. Men vissa tänker, vissa tar ju bort det där. Absolut inte. Nej, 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 nej. Det här är en guldklipp, alltså. Det är helt sjukt vad det är. Sjukt vad gott det är. Jävlar vad nice den är. Då vi skär upp dem i bit. Jag tänker att vi kör långa strimlor liksom. Åh, jävlar vad skön den här var. Ja, det var helt sjukt. Nej, den här biten var helt galen. Alltså, kolla på den här. Ser ni det här? Det här är sjukt. Det här är vackert, alltså. Det är nästan så att man vill skära bort det här och måla ner det. Alltså... Ja, men gör det. Men... Alltså eget liksom. Och så blandar man det sen. Med annat. Ja. Men jag vill ändå vara med i dagens. Den är sjuk. Den här är helt sjuk. Hur fan hittar du den här? Den bara låg där. Den bara låg. Det var ingen som vill ha den. Nej. Det är för mycket fett. Ja. Ska vi börja med de här fettklumparna? Så vi kan lägga dem i typ en egen liten tallrik. För jag tänker ju, alltså de här vill man ju liksom ha för sig själv. Så kan man lägga in dem sen. Eller om man vill addera lite mer fett i köttet. Okej, kör. I pucken. Mannen! Det här är nice. Det här är riktigt nice. Så om man känner att man inte fick tillräckligt med fett i sin puck, då tar man bara lite härifrån och lägger i liksom. Ja, det här blir bra. Jättenice. Men jag ställer den typ här. Så kan man ta lite därifrån sen. Kör vi resten då? Ja, nu kör vi resten. Där ja, här ser vi då, här har vi då fettet, alltså nästan bara fett. Och här har vi liksom blandat fett och kött. Det här kommer bli grymt, tror jag. Jäkligt grymt. Jag vet dock inte om jag kommer behöva plocka så mycket av det här fettet, men jag tror jag kommer göra det ändå. För det är jäkligt gott med fett. Och du ville köra... Jag kommer köra två stycken 90 grammare. Okej, här har vi 91 gram. Den här är på 87, så vi har lite till. 96 spelar den på, men det spelar ingen roll. Det är ungefär så vi var. Men fan, jag tyckte det var... Vad som, har du hållit på med börja länge eller vad? Började, alltså det, jag är en hobbykock. Det är det som är grejen. Som är då? Ja, nej men alltså nej, du är mycket mer seriös än jag är. Alltså vad jag är. Det är liksom, jag och min polare tycker det är bara kul med hamburgare typ. Såhär, för vi tycker det är så jävla gott typ. Och sen att vi alltid ska hålla på att man ska grilla hamburgarna. Alltid såhär, man kan alltid grilla, det är kul att grilla. Det är såhär, och det står jag fast vid. Det är liksom, många är ju såhär du vet, att det är grillsäsong. Vad är det för tips om man ska grilla burgare? Jag brukar inte, jag har aldrig grillat burgare precis. Va? Nej, alltså jag har inte hållit på jättelänge med detta. Jag har inte hunnit. Nej men vad fan, alltså grejen är att grilla hamburgare, det är en sån jävla känsla bara. Att stå ute vid grillen och grilla. Men då smashar man inte utan man kör en... Nej, alltså det kan man ju. Jag har ju köpt gjutjärn som jag liksom lägger på. På kolgrillen kan jag ju köra. Man kan köra på gasolen också. Då lägger du bara på den. Och det blir varmt som in i fan alltså. Nu börjar gråta också. Jag gråter hela tiden. Det är så vackert alltså, det är så vackert. Nej men det handlar ju om hela auran liksom när man står där ute vid grillen. Med... Jag tänker smaken måste vara helt sjukt när du... Ja, det är den. Min gasolgrill är lite... Den är lite förstörd just nu. Det kommer lite mögel och grejer på den. Sen har det sprungit runt lite råttor i grillen. Åh oh, nej. Det här vet jag inte riktigt om jag tar med. Men det har hänt. Jag skötte inte min... Jag köpte en grill. Vadå, du grillade en råtta? Nej, vad fan. Alltså, grillen... Jag skötte inte den så bra. Så den stod ju ute liksom när det var svinkallt och varit lite mögligt och grejer. Och så, sen har det börjat springa runt en massa råttor runt huset. Så hittade min farsa. Det sprang runt en råtta där runt grillen liksom. Ja, just det, det bodde ju för fan en råtta i grillen typ. Under grillen, ja. Det har ju varit en råtta där nu. Så jag vet inte om man... Ska man göra en burgare på honom eller ska man bara låta honom vara liksom? Fan. Det är ju en råttfälla där nu bredvid grillen. En råttburgare. En råttburgare. Likea videon så kanske vi löser det.
brukar köra lite extra karamellerad, så lägger man i kylen bara. Ja, vet men jag tänkte det. En nattmacka eller någonting, ja. Så lägger du bara på lite. Är det gott att köra det på typ så här macka och grejer? Ja, det är det alltså. Jag har bara kört det på burgare. Kommer du orka käka TikTok-burgaren sen? Ja, vad fan. Den är ju sjuk, den har ju 5 skickar på. Ja, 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 men vad är det för fråga? Jag måste ju se pinsmal ut för vi sampa här idag. Alltså, en jävla armarna. Stå nära mig så ser det ut som att jag är större. Kan du se lökarna? Låt den stå. Kan du se lök brukar ta lång tid så brukar jag börja med den. Ska vi kan ju börja lägga in baconet sånt snart också. Men hur länge kör du baconet innan jag är ung då? Typ 10-15 minuter. All right, så vi ska mosa lite avokado här. Det är lite jobbigt för det är en här som är lite hårdare än andra. Avokado då? Till er som har käkat början på vatten, ni vet exakt vad jag håller på med nu. Jag kom på nu att jag körde tryffel på den början. Och jag klarar inte av tryffel längre. Jag har käkat det så mycket så att det... Ja, du tycker det är äckligt. Ja, det är så äckligt. Jag älskade det förut, men jag käkade för mycket så att nu är jag spyr nästan när jag liksom... Ska jag ha tryffelolja? Ja, det är bra sagt. Hur fan kan man tröttna på tryffel? Nej, men jag käkar det hela tiden. Och sen kom jag på Polan och så vi var på en fin restaurang på nyårsafton förra året. Mm. Och så var det så här 4 rätters. Och då var ena förrätten ett chips med koncentrerad tryffel på, en sån här stor klick. Och tryffel är ju liksom så här, vet, gott liksom egentligen. Jag vet inte hur många procent tryffel var i den då, men det är ju alltså närmare 100 liksom. Och då var det en stor tryffelklump och chips, ska man käka det? Och jag bara, jag kan inte äta det, jag gillar inte tryffel längre så. Men vi alla käkade det, och fy fan, sen den dagen alltså. Äckligt. Jag bara sprang på toa direkt. Alltså det var helt jävla sjukt alltså. Ska vi göra en god jävla chili-majo här? Nu har vi lite turkisk yoghurt här vi ska. Ska du ha majonnäs? Ja. Ta den. Kom bara vara sen. Jag har aldrig sett någon mosa avokado så bra som dig. Nej men vad fan säger du? Nej men det är sant. Honung här nu. Jätteröna men honung. Här har vi skillnaden på de här två. Den här blev alldeles för mycket... Får jag smaka på det? Ja, smaka. Är det fusk? Nej, testa. Okej. Okay. Jag är också nyfiken på att testa det. Den här har inte... Det är ingen honung. Nej, men den här, det är bara yoghurt och avokado. Okay. Men den smakar inte på den, för då blir det ju fusk. Nej. Men hur var den här? Den smakar lite för mycket. Det var mycket yoghurt. Ja, det är det. Den här är liksom honung, det är salt, citron och turkisk. Yoghurt och avokado. Jag brukar köra... Du kör dubbel. Två dubbel, ja. Så blir det så jävla fint. De här var väldigt fina. Baconet. In i ugnen, 175 grader. Varmluft. Varmt. Ja, jag slänger in det. Oh, vad jag är taggad på smashen. Eller vet du vad jag är mest taggad på? Det är bara att äta alltså. Ja. Fy fan vad gott. Det här börjar faktiskt bli klar nu. Den börjar få lite mörk brun färg. Den har stått nu i, vad kan den stått i, 30-40 minuter. Så kan man säga att löken ska ha en liksom en mörkare färg, det vet ja, ju du. Ja. Jag älskar ju allting, jag gillar när den är liksom brun. Det är ju då en riktigt god. Men det är liksom smörigt här. Men vad kör du i din karamelliserad lök? Är det bara smör? Smör och olivolja. Ja. Jag fick en kommentar om att du tycker olivolja är för mycket grönsakssmak. Va? Vad jag har sagt det? Nej fan har jag sagt det. Kan du testa ha rapsolja och se om det blir någon skillnad? För en kille på YouTube, Sampe V2, säger att olivolja ibland kan smaka lite grönsaksaktigt. Jag menar inte att du är dålig och så, men om du skulle kunna testa det skulle det vara fel. Jag har aldrig sagt det. Alltså vänta, vad hette han? Alvin Björklund. Vad i helvete har du sett det där någonstans? Jag kan starta en beef här med honom. Ja men Alvin, nej men alltså, va fan. Nej men jag tror inte jag har sagt det där. Om jag har sagt det där, what the fuck. Det är skumt. Nej men vadå? För det jag tänkte säga med karamelliserad lök, jag vet att vissa lägger i socker. Men det behöver inte för lök innehåller ju socker. Ja, jag tycker det. Ja. Så det är, alltså, det är helt ologiskt. Varför jag tycker också det. Det är jätteologiskt. Men vissa säger att man måste ha socker. Kan ha skvätt lite vin också. En skvätt! En skvätt lite vin! Det var ju bara halva flaskan. Men jävlar, det luktar väldigt trevligt. Ja, jag luktar sjukt. Jäklar! Men den blir gojsig och fin här och det kan se lite motbjudande ut. Men den ska se ut här, inte så här och låt det reduceras.
Men det ska vara liksom en slags marmelad nästan. Jag ska vara ärlig och säga att jag är inte jätteduktig på att göra karamelliseddar. Du måste ha tålamod. Ja, det är det. Jag tycker det tar för lång tid. Ja. Oftast när jag gör en hamburgare, då är det nu blir jag hungrig när vi gör en hamburgare. Mm. Då ska det gå snabbt. Ja. Det här kan ju ta väldigt lång tid. Det tar ju typ en timme att ja, göra detta. Det är det. Och det är därför jag säger att jag extra så lägger mig in i kylen. Och så är det ett nattmacka eller fan som helst. Ja. Bara tar den. Den mackan är god. Vi kör på den här. Bästa hamburgerställe du har käkat utomlands? Bleaker. Bleaker, är det London? Ja. Får du testa det? Nej. Fy fan, alltså när jag drog dit 2019 tror jag, 18-19. Ja. Då var de tvåa i världen. På hamburgare? Ja, alltså på alla liksom, global topplist liksom. Och den var, då käkade jag liksom den bästa, deras mest sålda där. Den, finns det video på detta? Ja, den var helt galen. Alltså helt klippad. När du tog tuggan, du började inte ens tugga, den tuggade av dig själv, alltså av sig själv. Och bara smälte i munnen och åkte ner. Alltså det var så jävla sjukt. Fan vad hungrig jag blev nu. Ja, jag jävla hungrig nu. Oh, jävla bra den blev. Mm, nu är klar. Den då? Ja. Jo, men det duger. Okej, okay. Det får bra. Du, fan, vi kan ju börja förbereda början. Vi kan ju lägga på våra såser och sånt. Ja, du tänker att det kommer gå så så. Men alltså, vadå? Vi kommer ju, man kan smasha en puck i taget. Två puckar i taget. Då behöver vi bygga början då, helt enkelt. Lite majo, inte okay. Mycket. Mm. För det kommer bli, vi har ju en röra där också som vi ska på. Mm. Så jag vill absolut inte ha för mycket. Jag tycker det är nice när det kommer lite så här över kanten där. Som man ser det sen när man bygger i början. Exakt. Sådär ja. Och jag ska väl helt ärligt säga att nu är det faktiskt köttet som ska på sen. Aha! För rödlöken har jag på avokadon. Chili mayo. Chili mayo, inte överdrivet mycket. Precis som du säger, att det ska komma lite, det kan växa rinna ner ja, kanten. Ja, det är nice. Vi kör faktiskt båda. Jag tycker det är godast. Vissa överdriver ju med mayo längst ner, liksom tjock jävla. Jag tycker det är godare när man kör tunt liksom på över och under. Sen ska vi på med den karamelliserade löken. Den har blivit helt gojsig här nu. Den där ser helt sjuk ut. Den kör jag mycket av. Jag vill liksom känna smaken varje bit. Jag tror jag skiter i baconet. Det gör du. Jag ångrar mig. Jag tror det blir för mycket om man ska köra både karamelliserad lök och baconet. Det blir för mycket fett. Ja, det blir då. Så här på åker köttet, tänker jag. Eller tänker jag det? Jag ska salla den på. Den här ska jag på också. Ja. Frågan är, ska den vara här? Eller ska den vara där? Nej, det är ett jobbigt problem alltså. Vi kör över. Ja. Över. För du är jämnt krispig den här nu. Det är när du steker den får du typ de här bitarna som är. Det blir inte samma överallt liksom. Nej. Det är det. Så den är jämnt krispig. Den är jäkligt nice. Gillar du chili? Alltså... Oh, jävla stark mat. Ja, nej det är det. Jag tycker inte det är nice med starka grejer. Åh, jävla stark mat. Gillar du chili? Då ska jag ta en rackare då. Åh. Kristian, fick jag en stark bit eller? Var det stark? Ja, oh, det var det. Mm. Den var stark. Okej, den här kommer. Nej, men det kan inte lägga på bara. Du förstår, jag har börjat lägga på det. Nej, jag gillar inte chili. Jag gillar inte chili. Jag tror du var en chili-kille. Nej, det är du gillar ju du liksom mycket mat och chili och känner som ja, ja, men alltså så här, jag tycker det är nice när det är starkt några sekunder och så här, men typ nu alltså måste man ju typ kanske dricka nästan direkt. Alltså gränsfall, men du förstår. Är vi redo? Vi är redo. Alltså nu händer det. Nu händer det. Nu händer det. Fy fan vad vi har väntat länge på det. Någon kommer vinna, någon försvinna. Ja, men det är skit i, för jag vill bara äta. För jag är så jävla hungrig. Du har ju sagt det, om jag vinner så får jag din YouTube-kanal. Ja, men exakt. Vi har ju en deal där. Och så får han min YouTube-kanal. Så han måste börja bygga upp igen. Så i pannan torkar jag bort fettet. För vi har jävligt mycket fett i köttet redan. Mm. Och får inte samma stekyta när du redan har... Det vet du. Du känner till allt detta. Jag vet inte hur du brukar smasha hemma. Jag sätter och kör papper och grejer. Jag kör papper och grejer. Det gör inte jag. Det gör inte det? Nej. Vad smashar du med då? Kör du kastrull eller? Ja, jag kör kastrull. Jag har en smasher. Som är riktig. En riktig hamburgare smasher. Ja, men nej. Fast det är ju typ inte riktigt det, för den är räfflad. Ja. Det vill inte jag ha. Nej. Så det är, den där är ju den bästa. Det här är en vanlig verktyg som jag... Ja, du har gjort om den sån? Ja. Nej, alltså det är bara... Jag har inte ens gjort om den. Jaha. Det ser ut jag köpte den. Det är till för att smasha hamburgare? Nej, den är till för att bygga någonting med. Måla. Nej, jag vet inte. Någonting i alla fall. Ja. Jag kommer köra två ostar. Eller tre ostar blir det.
Så jag kommer köra cheddar och sån här plastmozzarella. Ner i panna. Vi snackar yta. Ja, ni snackar yta. Oh, alltså, din är också nice. Din är riktigt bra. Nice. Det är bra. Det här gjorde vi bra, brorsan. Jävligt bra, brorsan. Ni gäller det. Ni gäller det. Men vad fan, vi har glömt en grej nu. Den klassiska kniven. Vi ska ju kutta den. Vi ska göra det nu, alltså. Ja, okej. Okay. Men då är taggad. Då är det då. Ja, just det. Vi har Johan här, va? Han är så bakom kameran hela tiden. Tja. Och du ska då vara en liten... Du ska testa lite. Ja, precis. Jag ska vara börjarkonnoisseur. Kan du mycket om aromer och... Och... Inte ett skit. Nej, men det jag börjar. Ja, men jag är ändå så här average person. Det är bra att se vad de tycker liksom. Ja, men det är bara så. Det är ju som en födelsedagstårta för fan. Oh, fy fan. Oh, här inne har vi ju grejer alltså. Ja, det var. Riktiga grejer. Kan man få visa upp den här för kameran? Ja, jag kör. Här har vi gris. Kolla på det här. Det där gillar vi. Okej, okay, då ska jag få den här. Den ytterheten är fan. Ja, alltså ja. Det känns lite tråkigt, alltså det är de tvingar mig att förstöra det här. Det känns lite tråkigt att göra sönder de här börjarna. Men... Och så är det fett att bara rinner ner. Ah, den är så fin! Den är riktigt god i den. Mm. Här har vi. Det bara rinner i börjarna, jag kan inte ens... Jag är fan nervös. Jag är riktigt nervös. Ja, det är så. Ja. Det luktar jävligt gott. Kolla. Kolla. Ja. Ser du lite? Ja. Den är så jävla krämig. Jag är så jävla hungrig nu. Ja, jag vet alltså, va? Alltså den var så bra att ha tagit tre tuggor liksom. Mm. Det betyder ju bara en grej. Han slaktar hela. Ja, han gör det. Jag dammar den alltså. Grejen är att din börjar en helt annan börja typ. Jag vet inte vad som är likt typ. Okej, men då tar jag den här. Nu okay. Känner jag mig, jag kan säga så här. Den här, ja. Det är nästan så att jag nästan börjar bli mätt. För den var så fettig. Det var så mycket grej på den. Och gojsig, så att nu är det lite fusk liksom att jag kanske inte äter hela den här, gjorde jag. Men... Det är annorlunda. Den där är gris. Den här är lite mer fresh. Aha, jag vet inte om det är bra. Det är så. Var den stark då? Den är stark som fan, det är den fan. Riktigt stark. Riktigt stark. Nej, okej. Alltså, nu är det borta. Men det var starkt, det var starkt. Nej, men det blir att jag dammar den här med alltså. Du gör det alltså. Ja, men ni vill inte ha det. Nej, jo men kör. Vi tar de här två. Men vi delar ju dem och så kör vi en fjärdedel av våra. Ja, exakt. Ska vi också ta varsin innan han säger sitt? Ni borde ju ratea varandras börjare. Okej. Okay. Uff, kolla detta. Det här är perfektion, kolla. Lagrarna. Mm, oh ja. Mm. Det var bra. Jävla bra det här. Perfekt med smaker. Perfekt med smaker. Jag kände röda laken där. Ja, det var nice. Damn. Bra med bacon. Du skulle inte haft två bacon. Nej, det var jävligt tur. Det var bra att du satte en. Är det fucking gott? Alla bara sa att han var burgare. Ja, fy fan. Nej, jävlar vad gott det var. Det var så pass, det var nice alltså.
Vi kör den här. Kör vi. Jag är så jävla hungrig. Åh! Andra. Mm. Den här var ju grym. Och jag känner också, och där kom hettan. Fast fan vad annorlunda du har käkat nu. Mm. Än, alltså i början när du bara käkade direkt. För nu försvann det direkt typ. Ja, den här var jävla bra. Alltså riktigt grym. Bara riktigt bra. Riktigt bra var nu. Det är helt annat att börja med. Fan, den här hettan var perfekt faktiskt. Riktigt nice. Det här är bra. Ja, bra! Lycka börja. Nej alltså, jag tror inte de ska kolla och förstår. Det, alltså det här var riktigt grym. Jävla gott det här var. Åh! Ja, jag måste göra det. Jag rensar, jag spricker. Du rensar allt liksom. Ska vi bara göra mer? Alltså? Jag är inte närheten av mig. Nej, inte heller. Du är med. Alltså jag kan ju ta några till alltså. Alltså det blev så pass bra så jag vet inte om jag kommer kunna kora en vinnare. Och det är så pass? Det är det. Alltså det är ett var det ingen som var lite bättre än alltså du, så här. Du vet någon tweak liksom. Grejen är att om vi säger så här att den här var bra på sina grejer. Den här var bra på sina grejer. Och de var lika bra på de grejerna liksom. Alltså det var ju som att världens bästa basketspelare och jämföra det mot världens bästa fotbollsspelare, det går inte. För man vet inte, vad är bäst, vad är svårast liksom. Men vad fan, okej, okay. Ja, men det var ju, alltså det var ju inte kul. Ja, det är nästan så att jag drar båda sänder alltså, för det är oavgjort alltså. Det är oavgjort alltså, det är oavgjort. Det är det tyvärr. Men vem får bältet då? Bältet, ja precis. Börja bältet liksom. Bältet tar jag med mig hem. Men då gör vi så att alla som kollar på videon, de får lägga en vote i kommentarsfältet. Då tänker jag typ så här, men ja men den som ser bäst ut och kanske, vad ska man säga, som de tror smakar bäst. Mm. Tycker ni får rösta i kommentarsfältet. Alltså jag vet inte, alltså helt, jag tyckte det var jävligt jämnt också. Jag tyckte båda var sjukt bra. Nej, de var sjukt, vi måste göra mer nu när vi stänger av kameran. Ja, jag är 100%. Men vad fan, det här, ja, då säger vi så då. Ja, då säger vi så. Oavgjort tyvärr. Oavgjort tyvärr alltså. Har du åkt ända till Göteborg för det här då? Ja, tyvärr. För men vi har haft jävligt kul, det var jävligt nice. Ja, det var grymt. Men då får jag ändå säga tack till alla som har kollat. Jävligt kul att göra en video tillsammans. Tack för att du ville komma. Jävligt tur. Bra burger. Tack. Där får vi göra om. Verkligen. Mer burgare. Nästa gång kommer det ett bälte också. Ja, då jävlar alltså. Men tack för att ni kollat. Och glöm inte att kolla in TikToken som vi kommer göra också. Den kommer bli sjukt maxad. Glöm inte att följa Sampe på TikTok också. För fan, du måste ju bygga alltså, upp alltså. Jag har ett TikTok-konto som är på latch. Alltså riktigt lalligt. Jag har det bara för att kunna kolla på folks TikTok typ. Men det är folk som följer med det ändå typ. Mm. Jag har typ 5 videos. Så det är så här, ska man kanske börja lägga upp någonting där? Ja. Ja. Ni som tycker det kan ju kommentera nedan. Mm. För jag tycker det personligen. Ja, det tycker du. Lite mer aktiv, det har varit kul. Okej, jag får testa att lägga upp lite videos där. Men en grej ni också inte får glömma bort, det är att du har en YouTube-kanal. Just som det. Är ändå hyfsat ny, vänder säga. Mm. Du är ganska ny i gamet. Så jag tycker, ja. Gå in och supporta Simon där. Det är mycket burgare där, så... Det är väldigt mycket burgare. För er som gillar burgare och inte kan få någon in där och prenumerera för fan. Jag lämnar länk till både TikTok och Instagram. Och YouTube blir det i beskrivningen. Massa grejer, men ni kan kolla vad ni vill. Så tackar vi bockar. Mm. Ja, ha det bäst. Ses vi. Tjena, tjena.